magiskt. Och sen har du liksom, fotboll är ju en stor grej såklart, men hockey är ju egentligen lika stor grej för dig också. Det kommenterar du väldigt mycket. Aha. Och inte minst nu i Stanley Cup-tider här. Jag tänker så här, att du är van vid de här två sporterna, men om vi tar en tredje sport, om vi blandar in golf i matchen, det är ju ändå en väldigt lugn och bekväm grej. Så att vi kör ett test på dig nu också, Niklas. Du får också lurarna. Och så får du ge dig in i en golfsekvens, närmare bestämt för 2 år sedan, knappt, när Henrik Stenson ska putta för British Open-titeln. Jag tycker det ska bli intressant att se hur Niklas Holmgren låter. Det sista hålet. Det sista hålet, det 18:e hålet. Han går för segern här. Jag har grönt kort, men det är enda jag har i golf. Jag är ingen golfare. Nej, så vi får se hur en relativt lugn sport låter när man blandar in Niklas Holmgren. Säg till när du vill att bilderna rullar så här. Kör! Sverige. En svensk kan för första gången vinna en major. Henrik Stenson. Koncentrera sig. Han kan riktigt ta på stämningen, spänningen. Hans hustru vågar inte titta. Henrik Stenson. Det funkar i alla sporter då. Det är härligt att ha vitt. Det har inte funkat under själva putten, tror jag. Där. Nej, men det var nog det läget, absolut. Utan men golf är lite speciellt. Det är antingen det där jublet eller nej! Ja, det är väldigt tydligt.